Hej allesammans och välkomna tillbaka till dagens video där vi ska testa nyheter ifrån NYX. Jag älskar NYX, jag har inte testat så jättemycket sista 1,5 åren för att jag har helt enkelt inte hunnit med eller haft råd eller prioriterat det. Men när NYX frågade om jag ville testa framförallt deras nya foundation i Born to Glow Natural Radiant Foundation så sa jag fuck yes. Och de skickar hem ett litet PR-paket. Det här är alltså inte en sponsrad video, men jag har fått grejerna gratis. Så det är bland annat Born to Glow Foundation då, och jag valde den i färgen 1.5 Fair. Så här, nu när den har kommit fram, så ser den lite ljus ut. Men vi får det att funka i alla fall idag. Skulle jag älska den så får jag kanske köpa en mer korrekt färg. Sedan fick jag också hem Born to Glow Liquid Illuminator i färgen Sunbeam. Den här är jag ganska säker på att jag har ägt någon gång, men jag tänkte att vi lägger den här i alla fall på högpunkterna i ansiktet under foundationen. Sedan har jag fått hem Born to Glow Illuminating Powder, och det här är i färgen Ultra Light Beam. Men jag tycker att den ser mörk ut alltså, vi ska tjuvkika. Jag tycker att den ser mörk ut. Men jag får i alla fall öppna den och swatcha, tror jag. Eller är den helt enkelt för mörk? Alltså det står ju Ultra Light Beam. Men förstår ni vad jag menar? Den här är jättemörk. Så jag får se lite hur jag gör med den, om det är så. Men vi har ju en annan liten going i Born to Glow-serien, och det är highlighter-paletten. Så highlighter har vi. Och den här har jag hört är fenomenalt bra, så den här är jag taggad på. Sedan fick vi också någonting som jag tror att de har revampat, för jag har ägt sån här tidigare men inte i den här förpackningen. Och det här är alltså deras Sweet Cheeks Matte, och jag har fått den i en Citrine Rose som är mer av ett rouge. Ska vi slita upp den kanske? Vi gör det bara, no regrets. Ooh, beautiful packaging, gud vad fina. Det här är alltså ett rouge då, väldigt fint, den får vi absolut använda idag. Sedan är det Sweet Cheeks i färgen Sweet, eller So Taupe. Och den här tror jag att jag fortfarande äger idag. Ska bara få upp den här, fast i den gamla förpackningen. Men jag gillar verkligen den gamla, eller den nya förpackningen. Det här ser så slikt ut, nu ska vi se här. De här jävla naglarna, det är dags att skaffa, eller gå och byta ut dem tänkte jag säga. Det är dags att klippa ner dem lite. Men det är en vecka kvar typ, men jag får inte upp den här. Är det på grund av naglarna eller är jag bara dum i skallen? Ja, det var nog kanske förpackningen lite. Och som ni ser är det här en väldigt grå, så det här är typ en contour. Så att jag tänker att vi använder den här som just det, en contour idag. Så får vi se. Jag tänkte också att jag skulle använda den här, har ni sett tusentals gånger förut. Jag brukar använda den här väldigt mycket på min Instagram. Jag gör ju såna här mini-tutorials typ på Instagram, och det här är en sån produkt som jag använder ofta. Det är Born to Glow Illuminating Primer. Så det här är också i den här rangen, men jag ägde redan den här. Jag ska plocka fram en bronzer också. Jag tror att jag har en från NYX som jag tänker att vi använder. Och sen hoppar vi in och börjar testa det här. Vad tror ni? Så jag hittade lite mer NYX-grejer, de sakerna som jag saknade. Ja, om ni undrar hur mitt hår är, så har jag inte borstat ut det än. Jag lockade det lite förut, men jag håller på att låta det kallna. Och om ni undrar vad jag har på ögonen, så har jag börjat att göra en video med Kajas Golden Bronze palett, och jag tänkte göra en himla massa look i en och samma video. Jag är lite osäker på om den videon är uppe nu eller inte, men annars kommer den på kanalen snart. Men jag börjar med att prima mitt ansikte med Born to Glow primern. Det här är verkligen en helt fantastisk primer. Den är verkligen återfuktande. Nu tog jag mycket, vi får dra ner den lite. Den är återfuktande, väldigt lystergivande och lite kladdig, som gör alltså att den fäster allting. Och jag tänker då att vanligtvis när jag testar en ny eller foundation eller så här, så vill jag ju inte använda en primer. Men det här är ju samma serie och allting, så de här borde ju onekligen fungera ihop, vad tror ni? Så som ni ser, jag blir lite röd i ansiktet när jag har gnuggat, men lysten är ju fantastiskt fin av den här primern. Så nu är det alltså då Born to Glow Naturally Radiant Foundation i färgen 1.5 Fair. Och jag kommer att testa först i alla fall att applicera, och jag blötte en, eller applicera med en svamp, och jag blötte en hiccup svamp som jag tycker är helt ok. Och jag hade ingen NYX svamp eller NYX pensel, så vi ska se hur den här känns. Okej, första intryck, den kommer definitivt att vara lite för ljus. Väldigt rinnig, ser ut som att det är ganska hög täckning. Jag har faktiskt inte läst så mycket om den här, mer än att jag har hört att folk verkligen tycker om den. Så jag applicerar den här, den kommer som sagt absolut att vara för ljus, men det kommer nog att jämna ut sig till slut.
första intrycket, den är faktiskt inte så himla mycket för ljus. Det kommer absolut att jämna ut sig om jag jämför med mitt bröst. Och sen vet jag också att jag kommer att vara ljusare när vintern är här på riktigt. Jag har fortfarande lite färg, tror det eller ej, ifrån sommaren. Men finishen ser bra ut, den är dock betydligt mer matt än vad jag trodde att den skulle vara. Men den heter ju, vad ska vi säga, naturally radiant. Så att jag förstår att det inte skulle vara så här wow, glow. Men jag hade förväntat mig lite mer glow. Vi får se hur den känns när jag har applicerat klart den. Men, ja ni, vad ska jag säga? Lite kolapaus i tankeverksamheten. Den ser fin ut. Jag måste jämföra mig lite, kolla lite i spegeln. Den ser fin ut, jag skulle säga att det är ungefär en medium täckning. Det täcker inte all min rodnad, gör ingenting. Jag har några sådana här små mörka spot, täcker inte riktigt heller. Men tillräckligt för att det ska vara fint. Alltså, den har verkligen jämnat ut fint. Den ligger inte och drar någonstans. Den lägger sig inte onödigt mycket i rynkor, eller du vet, eller i fina linjer. Överlag ser det bra ut. Om ni undrar, så har jag precis färgat håret, så att min hårlinje är inte så himla vacker. Första intrycket på foundationen, för att ge den en snabb recension, eftersom det här inte är en recension utan bara att jag testar dem. Jag tycker om den. Jag vill absolut se vad den har att göra. Jag tycker inte att den är speciellt kladdig. Den ser luminous ut, men inte, den ser inte oljig eller kladdig ut. Tycker jag, vilket känns bra. Jag kommer att applicera concealer, jag kommer att använda L'Oreal's, och sedan kommer jag att sätta det med, vad jag nu la den, Can't Stop Won't Stop pudret i Light. För att jag har ingen NYX concealer, vi brukar inte komma överens, jag och concealerna är från NYX. Helt okej, okay, man kan inte älska allting. Så jag kommer göra det off cam, och sedan går vi vidare och testar. Åh nej, jag glömde Liquid Illuminaten. Det var ju synd, vet ni vad? Jag sparar den, eller ger bort den. Jag kanske inte behöver en Liquid Illuminator i alla fall. Och det är samma sak, jag vet inte riktigt hur jag ska göra med den här alltså. Men det får vi ta det problemet snart. Men Liquid Highlighten, jag glömde den nu, det gör ingenting. Jag tror att ni är mest intresserade av foundationen. Men jag sätter det här och det, så ska vi testa rouget, kontoren, highlighten. Och så får vi se hur det allt ser ut ihop liksom. Så, nu är jag tillbaka, jag slängde på lite bryn också. Det känns bra, basen känns väldigt väldigt fin hittills. Jag har bara satt lite under, vad ska man säga, precis under ögonen, lite grann på näsan. Och inte så mycket mer. Jag tror att den här top, alltså den här rouget eller något sådär, cheek. Jag tror att förpackningen är lite sönder, för att den går inte upp om man inte kilar in någon. Alltså den andra går in jättelätt. Men den här öppnar inte alls, så den här tror jag att det är någonting fel på. Alltså jag får inte upp den. Hur jävla provocerande. Det är som att den här ihakningen är lite sönder. Jag får lägga ner penseln. Jag vet inte hur jag ska förklara, men den går liksom inte upp. Så, nu. Efter mycket om och men. Så jag börjar med att skulptera lite med den här. Jag använder en Luxy Tapered Highlighting faktiskt. Jag vet inte. Alltså formulan i sig är absolut inget fel på. Jag ska bara ta någonting annat, men färgen ser väldigt lila ut på mig. För att jag, den här foundationen är så ljus. Ja, jag ser väldigt väldigt ljus ut. Formulan i sig, oj nu slängde jag highlighten åt pipsvängen. Highlighten i sig, eller shadingfärgen i sig är absolut inget fel på. Utan det är bara min preferens. Så jag ska ta en sån här stor fluffy nu och bara bronsa upp mitt ansikte lite mer och se hur kontorna ser ut i. Och den som jag gillar att använda ifrån NYX är den här. Det här är ett 3 steps to sculpt, men jag tycker om att använda den här som en bronzer. Så det är det som jag ska göra nu. Åh helvete vad pigmenterad. Jag gillar verkligen det här solpudret. Just nu så ser jag lite blek ut överlag, men det kommer säkert att bli bra i slutet. Nästa sak jag ska använda är då Sweet Chicken i Citrine Rose. Jag gillar verkligen den här bronsiga grejen vi kör nu. Men jag behöver också lite färg till ansiktet. Jag ser lite blek ut. Jag hade egentligen gärna haft någonting lite varmare eftersom jag har orange på ögonen. Men det blir nog bra. Jag slår av ordentligt, för jag får med att rouge från NYX brukar vara ganska pigmenterad. Ja. Väldigt pigmenterad. Så jag tar någonting väldigt stort och fluffigt som ni ser. Så att det blir mer en overall. Men gud, den här var jättebra. Jag gillade den här bättre än taupe. En taupe nyansen. Åh. Oh.
like it a lot. Jag fattar inte varför jag helt plötsligt har börjat gilla rouge så himla mycket. Jag har ju hatat rouge. Men wow. Jag undrar om det kanske är för att min naturliga rodnad har gått ner betydligt mer de här sista åren. Så då kanske jag typ gillar rouge lite bättre, men det ser så himla bra ut. Nästa steg är Born to Glow Highlighter. Och den här snackar ju typ alla om. Den här har jag velat köpa. Jag har stått med den här i handen 10 miljoner gånger. Men bara, men Margareta snälla, du har på riktigt 600 highlighters liksom. Nej men alltså jag har så mycket highlighters. Den ser jättefin ut. Jag tror att jag kommer använda den här ljust rosa. Den här, oh, ljust guld typ. Jag tror att jag blandar de två, kanske lite av den här varma också. Vi vill se. Och någonting som jag alltid applicerar highlighter med oavsett märke är Linda Hallberg 306. Så jag börjar med att blanda den här ljusaste som jag swatchat lite och den här lite mer rosa. Och se vad vi får. Oj, ganska pudrig. Okej, okay, inte jättemycket glow. There we go. Fin highlighter båda två. Eller liksom så i kombination. Verkar verkligen kunna gå och bygga upp. Alltså första var liksom så här, ah, det var bara lite shine. Nu är det ändå duktigt. Den här sidan brukar alltid visa bättre. Jag vet inte varför, jag tror att det är för lamporna står som de står. Ooh, där ja. Det känns verkligen som att det är uppbyggningsbara highlighters. Vilket jag tror är väldigt on trend. Folk är lite trötta på det här som jag gillar fortfarande då. Det här beaming. Lite på snoken, lite i pannan. För att vara en glowy foundation så tycker jag att den här foundationen är väldigt, väldigt matt. Men det kan ju också vara en sån glowy som kommer under dagen mycket. Den där highlighten var fasen, men det bästa hela. Kolla mitt glow nu. Nu mår jag bra igen. I feel great. Har vi testat allting? Ja, alltså vet ni vad? Jag tror jag struntade det här kropps, eller det här loose. Alltså jag har svårt att tro att den här kommer funka någonstans. Jag vet inte riktigt. Jag måste typ googla lite och se hur den ser ut. För att jag vill inte öppna den i onödan, för då kan ju någon av er få dem istället. Men ändå jättebra. Jag ska ta på mig ett litet läppglans. Det här är en lip oil ifrån NYX då i färgen Sheer Blush. Det här tycker jag är en av NYX bästa produkter. De här lipsoilsen är som en återfuktande läppglans. De är så fruktansvärt fina. Så där. Vad tyckte ni om looken? Ska jag släppa ut håret? Nej. Jag gör det sen. Gud, vad kul. Tack så jättemycket NYX för de här produkterna. Jag måste säga att jag är, tycker att det blev jättebra. Foundationen är något ljus, men alltså som ni ser nu när jag liksom är färdig med allting så är det ju inte överdrivet ljus. Det ser ju inte sjukt ut liksom. Jag tycker att det ser fräscht ut. Glowet gillar jag jättemycket. Rouget var fint. Taupe shaden var inte perfekt för mig. Lite svårt att avgöra då. Men överlag så tycker jag ju att NYX har helt fantastiska produkter. Jag är väldigt sugen på att testa den här foundationen mer. Det kommer jag att göra. Vill ni ha en update närmaste dagarna? Så håll utkik på min Instagram. På min Instagram story så brukar jag prata om såna här saker som jag nyligen har testat på kanalen, men som ni inte fått en recension på. Och så får ni hålla utkik lite. Jag ska göra en liten foundation recap snart efter alla foundations som jag testat på senaste. Så då får ni såklart hänga med. Tack så mycket för att ni tittade på den här videon. Jag hoppas att ni tyckte det var kul. Ha en fantastisk dag. Och sen syns vi igen i min nästa video.